kraven på industrin att minska sin klimatpåverkan hårdnar hela tiden. Kyotoavtalet 1997, Parisavtalet 2015. EU har förbundit sig att minska sina utsläpp av växthusgaser med 40% till 2030. Det är stora utmaningar. Kostsamma utmaningar. Jag ska berätta för er om en metod för tillverkningsindustrin att i genomsnitt minska sina utsläpp av koldioxid med 35% utan stora investeringar och med väldigt kort återbetalningstid. Jag ska berätta om Enersize. Jag heter Anders Sjögren och jag är vd för Enersize sedan årsskiftet. Jag har under hela min karriär arbetat med teknikbolag. Jag är teknologidoktor i botten, så jag har en bred teknisk kompetens. Jag har också arbetat med att starta upp bolag och ta dem till börsen. Och jag har fått vara med om stora omvälvande förändringar och driva dem i bolag. Det jag har tagit med mig från min bakgrund, det är framförallt hur viktigt det är att lyssna på och förstå kunden. Det är det som är hemligheten att lyckas med affären. När jag tillträdde som vd så ville jag forma om Enersize från grunden. Och därför skapade jag en ny ledningsgrupp. Vi är tre personer. Förutom jag själv så är det Daniel Winkler som är sälj- och marknadschef. Daniel har jobbat med försäljning och tryckluft i över 25 år. Och han är pionjären som digitaliserade läckagekontroll inom tryckluftsystem. Vi har Bo Kuro som är teknikchef. Han har farit jorden runt i FN och Världsbankens regi för att hjälpa industrier att minska sin klimatpåverkan. Jag tillsammans med ledningsgruppen har helt format om Enersize, och det är vi som kommer göra det framgångsrikt. Så vad gör vi då på Enersize? Jo, vi arbetar med effektivisering av tryckluftsystem. Alla prylar ni har med här idag kräver tryckluft för att tillverkas. Tryckluften går som ett spindelnät genom hela fabriken i rör. Ut i slangar, ut i alla komponenter och maskiner som behöver det för att det ska kunna tillverkas. Det kan handla om kläder, plastdetaljer, telefoner, datorer. Allting kräver tryckluft. Det finns i alla industrier. Slår man av den så stannar tillverkningen. Det är faktiskt så att hela 10% av industrins energiförbrukning går till tryckluftsystem, till den energin som behövs där. Det är fantastiskt mycket. Och tittar man på ineffektiviteten i den här systemen så är det allmänt känt att den ligger på mellan 30-50%. Och det är enorma mängder energi som går till det här globalt. Tittar man på helt globalt så är kostnaden för energin här tusentals miljarder kronor per år som pumpas in i de här tryckluftsystemen som är så ineffektiva. Och då är det lätt att förstå att det finns väldigt mycket att göra här. Det är alltså tusentals miljarder i ineffektivitet. Och det är det vi arbetar med på Enersize, och det är det vi vill göra någonting åt. Hur kan det komma sig att när det finns så mycket tryckluftsystem jorden runt, att de är så ineffektiva? Varför gör man ingenting åt det? Det finns ingen manual och det finns inget facit för hur man kör ett tryckluftsystem eller hur man underhåller det. Här ser ni ett par bilder från en fabrik i Kina. Det är massa slangar och komponenter och allting är kopplat till det här tryckluftsystemet som står någonstans och kör. Hur ska jag veta om jag står här och tittar på de här slangarna? Hur ska jag veta om de läcker? Eller att någon komponent inte fungerar som den ska? Eller hur ska jag veta när jag står och tittar på en av de här gigantiska kompressorerna som kanske är en av 20 stycken, om den borde vara på eller om den ska vara av? Det är helt omöjligt om jag inte mäter på systemet och skaffar mig den kunskapen. Men vår erfarenhet på Enersize, det är att nästan alltid så mäter man fel. Man använder fel typ av sensorer, man sätter dem på fel ställen, man mäter för sällan. Det finns massor av grejer man kan göra som helt enkelt är fel, som gör att datan är oanvändbar. Men även om den vore användbar
så är problemet att de som är ansvariga för tryckluftsystemet, de har inte alls den kompetensen som behövs för att kunna ta till sig informationen och förstå vad betyder det här för mitt tryckluftsystem och hur ska jag förbättra det. Sist men inte minst så har vi de här väldigt utmanande industrimiljöerna. Det är ofta smutsigt, bullrigt, varmt, till och med farligt. Så man måste vara väldigt strukturerad i det man gör för att verkligen få någonting gjort och göra konkreta förbättringar. De två största ineffektiviteterna i tryckluftsystem, det är läckage, att luften pyser ut, och att systemet kör ineffektivt. Båda de problemen har vi produkter för på Enersize som löser. Vi säljer två molntjänster på Enersize. En av dem heter Leaks. Det kommer från ett förvärv som Enersize gjorde strax innan jag tillträdde som vd. Leaks hanterar läckagekontroll, alltså att när man letar och reparerar läckor i tryckluftsystemet. Och det leder dig från början till att du, där du letar efter läckorna, du markerar, du tar med dig en iPad eller någonting ut i industrin och så kan du dokumentera varje läcka var för sig. Och du markerar läckan, du tar bilder och du skriver ner vad som är problemet. Och sedan hjälper systemet dig att ta reda på vad det är för komponenter du ska beställa och hur du ska utföra reparationer. Så det ger en strukturerad manual för hur du ska göra hela läckagekontrollen. Och på det Leaks, Enersize köpte Leaks därför att det gav oss en stor kundbas i Norden och Europa. Men det är också att det kompletterar Enersize tidigare produkt så väldigt väl. Därför att Leaks är lätt att sälja. Du kan redan på första säljmötet säga till kunden att vi kommer spara dig ungefär så här mycket pengar. Och det går snabbt att genomföra och det är effektivt. Återbetalningstiden är bara några månader för att göra det här arbetet. Vår andra produkt, Q+, som Enersize har haft sedan tidigare, det är mer av ett facit. Hur borde tryckluftsystemet köra? Q+ ger de som arbetar med tryckluftsystemet den här inblicken i vad är det som funkar, vad är det som inte funkar, hur ska jag förbättra mitt tryckluftsystem, ska jag slå av en kompressor och så vidare. Så vi installerar flera olika typer av sensorer här. Flödesmätare, tryckmätare, temperaturmätare, energimätare på kompressorerna. All den datan skickas upp till molnet, samlas in av vår mjukvara och aggregeras och analyseras för att hjälpa till att svara på de här frågorna som är så viktiga. Det kan handla om till exempel att man får indikation här i form av någon färg om att här är det ett par kompressorer för mycket som kör. Och så kan man titta i systemet och se okej, vilka är det, varför är de igång nu, och så går man och slår av dem och så har man sparat en hel massa pengar. En kompressor kan vara på flera megawatt i stora industrier. Men det finns betydligt mer komplexa saker som man kan hitta här. Q+ är alltså någonting som alla som kör tryckluftsystem borde ha. Ett system som ger den där inblicken. Och tillsammans är de här produkterna helt oslagbar kombination om man vill spara energi och förbättra sin effektivitet. Under första halvåret 2019 så har Enersize gått igenom väldigt stora förändringar. Jag har helt ändrat affärsmodellen i bolaget. Vi arbetade med vinstdelning enbart tidigare. Nu arbetar vi med licensförsäljning. Vi har integrerat Leaks i vårt kunderbjudande. Och jag har minskat kostnaderna, de löpande kostnaderna i bolaget med ungefär 50%. Samtidigt som jag har gjort det här så har försäljningen ökat. Så under första halvåret 2019 här, så hade vi en omsättning som var högre än helåret 2018. Jag är väldigt nöjd med den här utvecklingen och det var precis så som jag ville att det skulle bli när jag satte igång med Enersize. Och jag ser framför mig en fortsatt positiv utveckling här. Det finns massor att göra och vi har en fin pipeline, mycket som händer i bolaget.
Så det ska bli väldigt spännande att se hur det går, ser ut i framtiden här. Vi har alltså en situation nu i NSIS där vi har mjukvaror som fungerar. Vi har kunnat visa på konkreta besparingar hos flera kunder. Och vi vet att det funkar. Vi har också nu 4 licenskunder. Vi har 3 i Europa, 1 i Kina. Tillsammans ger de här kunderna oss ungefär 400 000 i återkommande intäkter. Det är inte mycket, men det är också en väldigt kort tid vi har jobbat med det här. Så att det finns stor potential. Vi har också en marknad som är helt vidöppen. Det finns inget annat företag som har tagit ett grepp om det här riktigt. Och det är därför det är så viktigt för oss nu, NSIS, att växa som bolag och ta de där marknadsandelarna som är så viktiga. Jag skulle vilja prata lite grann om vårt senaste stora order i Kina. Hankook Tire tillverkar bildäck. De har 11 fabriker. Det är gigantiska fabriker. En av dem ligger i Jiaxing i Kina. Vi hade installerat Q-plus där 2018. Och som NSIS brukade göra då, så inledde man förhandlingar om vinstdelning. Men de gick i stå. Och det har de gjort flera gånger tidigare. När jag kom in så valde jag att istället sälja läckagekontroll till Leaks. Och vi började diskutera det här. De var försiktigt skeptiska. De menade att ja, men deras tekniker sa, vi letar efter läckor. Vi går ut och så har vi såpvatten. Och så försöker vi hitta de här där det pyser. Men ganska snart så förstod de att Leaks är ett helt koncept för läckagekontroll och någonting annat. Så vi fick möjlighet att göra ett demonstrationsprojekt i maj. På bara en vecka kunde vi visa på i en liten del av fabriken där vi arbetade på besparingar på 30% i tryckluftskonsumtion. Och det kunde vi göra därför att Q-plus körde i systemet. Q-plus visar oss direkt när vi gör förbättringar på systemet. Så det blev väldigt konkret. Det gick fort sen kunden förstod värdet av det här. På många veckor fick vi order på hela fabriken. 200 000 kvadratmeter, 5 megawatt. I elenergi pumpas in i det här systemet. Under juli, på bara några veckor, genomförde vi hela sökningen på hela fabriken och kunden gjorde reparationer. Det paketet som kunden köpte, det var licenser, 200 000 för 1 års licenser till Q-plus och Leaks. 600 000 var läckagesökning och utbildning. Därför att Hankook förstod värdet av det här. Vi måste lära oss hur vi ska hantera vårt tryckluftssystem. Så under juli månad gjorde vi läckagesökning. Vi utbildade Hankooks personal i att kunna hantera Leaks själva. Och vi såg till att dra in en partner i Kina som vi utbildade på kuppen också. Och lärde dem hur de ska göra läckagesökning med hjälp av Leaks. Redan när de hade reparerat 75% av läckorna, Hankook, och det gick på rekordtid, så kunde vi se med Q-plus att vi hade sparat 25% av förbrukningen. Det motsvarar 7 miljoner kronor om året, eller 6 000 ton koldioxid. Det är smått fantastiska siffror på så kort tid. Tittar man på återbetalningstiden för kunden, så är den mindre än 2 månader, storleksordningen 40 dagar. Det är nästan så det är pinsamt att säga det. Men det är klart att kunden var väldigt nöjd. Och de vill ta det här vidare i sin koncern. Och vi har blivit inbjudna och redan varit och besökt deras huvudkontor i Korea. Och har förhandlingar med flera av deras andra fabriker. Och det är lätt att förstå. Har vi bara några av de här fabrikerna som kunder, så har vi säkrat en fin omsättning 2020. En väldigt central bit i det vi gör, det är den nya affärsmodellen. Och det handlar om licensiering och det bygger på att vi arbetar tillsammans med partners. Facility managementbolag, det är ofta stora multinationella bolag som har massor av industrikunder. Och de gör underhållstjänster av olika slag. Det kan vara ventilationssystem, värmesystem. Allting som industrin behöver hjälp med. Som de själva inte riktigt har tid eller fokus på. Tryckluftssystem passar perfekt in där. Men de kan inte göra det. För de har inte kunskapen och de har inte verktygen. Men det har vi på NSIS.
Vi har tecknat kontrakt nu med Caverion i Sverige. Och vi håller på att förhandla med Aiden i Kina om att skriva kontrakt. Med hjälp av att jobba, genom att jobba med de här facility managementbolagen, så får vi tillgång till deras säljkår. Vi får hela deras kundbas. Vi får installationstekniker och vi får en lokal närvaro hos kunden som är helt centralt för att hålla kunden nöjd. Alla de här sakerna är sånt som NSI har haft utmaningar med tidigare. Det som är viktigast för oss nu det är att ta fler order och marknadsandelar globalt. Det gör vi bäst genom att arbeta tillsammans med de här facility managementbolagen. Vi på NSIS behöver utvidga vår organisation för att kunna stötta dem, utbilda dem, hjälpa dem med försäljning och hjälpa dem med utbildning av sina tekniker och support förstås. Tittar man på prismodellen så är det naturligtvis viktigt för oss att jobba med den också. 40 dagars återbetalningstid på Hankook, det är för kort. Vi kanske ska sikta på att hamna på 6 månader istället. Så det finns betydliga stora möjligheter för oss att ändra priserna här. Det är också viktigt att förstå att varje kund som ansluts till våra system, om vi säljer till kunden eller om facility managementbolagen gör det, spelar ingen roll. Vi får in den här unika datan. Vi får en inblick i en ny fabrik. Det gör ju att vi på NSI har möjlighet att skapa, ska vi säga, jämförelseindex. Varför kör min bildäcksfabrik tryckluftsystem mycket mindre effektivt än genomsnittet? Då kan vi skapa morötter för att få bolagen att arbeta med effektiviteten med sina tryckluftsystem. Men det ger oss också möjlighet att träna våra algoritmer. Till exempel inom artificiell intelligens. Det finns ju enorma möjligheter för det idag. Men det gör också att vi kan bygga våra system mer intelligenta. Vi kan lägga på tjänster och vi kan ta bättre betalt från kunderna. Och alla de här licenserna är ju alltid återkommande. Så att det är en helt nytt sätt att jobba för oss på NSIS. För att jag hoppas att ni, precis som jag, ser ett nytt bolag i det NSIS som jag presenterar här. Vi har gått igenom stora förändringar, stora förbättringar. Och nu vill vi satsa och växa som bolag. För att vi ska kunna göra det så behöver vi finansiera bolaget. Och därför gör vi en företrädesemission. Det kommer ge oss möjlighet att stötta facility management. Det kommer ge oss möjlighet att öka försäljningen. Det är det viktigaste för oss just nu. Men det kan också finnas utrymme för, om vi ser precis som vi gjorde med Leaks. Att vi köpte Leaks, vi fick en kundbas, vi fick en ny del av produkterna som var väldigt viktig för oss. Det kan ju finnas fler sådana bolag där ute som är intressanta för oss. Så det är bra om det finns det utrymmet också. Generellt sett så behöver vi en stabilitet och fokusera framåt. För det är det vi är på väg mot nu. Och vårt mål, och det jag bygger bolaget för, det är att vi ska vara marknadsledande. Och att om 5 år så vet alla vem NSI är. Det är ett ledande varumärke och industrin kommer till oss när de vill ha hjälp med sina tryckluftsystem. Så sista bilden här tänkte jag be Thomas Bengtsson, vår styrelseordförande, komma upp. Så kanske du kan introducera dig själv och ta den sista bilden här. Tack för det. Thomas Bengtsson heter jag och jag tillträdde som styrelseordförande nu vid årsstämman i april. Jag har suttit i NSI:s styrelse sedan 2017 och har en allmän bredd annars. Jag har varit vice ordförande för Stiftelsen Industrifonden, suttit i styrelsen för Almi Företagspartner och därtill en mängd tillväxtbolag och investerat särskilt i cleantech-sektorn. Jag har jobbat sedan en tid med Mangold fondkommission för att strukturera den här nya emissionen och i sin enkelhet, man jobbar ofta, som ni säkert känner till, med sådana här units, och det gör vi också. För varje aktie man har i NSIS idag så kan man få en teckningsrätt och den ger i sin tur
möjlighet att teckna 2 nya aktier och därtill så får man en teckningsoption som löper till augusti nästa år. Priset för de 2 nya aktierna är 0,65 öre och kursen är för närvarande en bit över kronan. Teckningsrätterna kan handlas fram till den 14 oktober och teckning kan man göra med teckningsrätt fram till den 16 oktober i Sverige, 18 oktober i Finland. Vi siktar på att ta in 47 miljoner kronor och som Anders nämnt så kan jag bara fylla i. Jag kände stort förtroende för Anders och för ledningsgruppen och bolaget är i en förnyelseprocess och med de här resurserna så har vi alla förutsättningar att fullfölja Anders plan. Tack. Ska vi... Här. Tack så jättemycket. Thomas och Anders, först ett par korta ord för att beskriva varandra. Börjar du, Thomas? Hur beskriver du Anders? Jaha. Vi ser att ni lirar här lite. Absolut. Jag har lärt känna Anders allt mer progressivt kan vi säga sista halvåret. Och enormt kunnig tekniker och därtill en god ledare som skapar entusiasm och energi. Ytterst handlar det om att nå ut till kund och skapa affär. Och bolaget har inte riktigt haft den insikten tidigare. Så det är en kvalitet jag ser. Affärsskapande är det. Absolut. Här. Och du om Thomas? Ja, det har varit ett nöje att lära känna dig, Thomas. Stort förtroende för ditt arbete i styrelsen och det lugn som du har och hur du strukturerat har det an. Det har varit stundtals lite utmanande. Men, Ni verkar gilla varandra i alla fall. Absolut, så mycket kan vi säga. Tillbaks till, du sa att du har drivit bolag till börsen och så vidare. Jag har sett att du har jobbat på Anoto, IT-bolaget. Är det det som du har tagit till börsen? Har du fler? Jag har jobbat med Lumito i Lund. Ett bolag som håller på med digital patologi. Och vad har du lärt dig av dina tidigare börsresor då, som du kan ta med dig? Ja, alltså det återigen det här. Jag tror ju väldigt mycket för att lyckas så gäller det att förstå de vi säljer till, kunderna. Och det är absolut det som leder till framgång i längden. Mm. Så att, det är där jag lägger mitt fokus. Att få en väl paketerade produkter som ger kundnytta. Det är viktigt. Mm. Men om vi nu ska prata om det som verkar vara din grej då, säljet. Du pratar ju så mycket om hur fantastiska produkter ni har. Du säger att alla borde ha Q+ och marknaden är vidöppen och så vidare. Mm. Det låter ju jättebra, men ni måste också verka som att ni är ett läge. Det är oerhört viktigt att få in de här kunderna och att liksom selektera, prioritera kunderna. Mm. Skulle du vilja beskriva... vilka kunder ni har valt ut och på vilka kriterier och sen hur ni når ut till dem. Mm. Man kan säga att i det läget vi är nu så har vi ju dels kundbasen i Lix och där det är ju tusentals kunder som vi har i det registret som har använt, som har gjort läckagekontroll och som har arbetat med Daniel Winkler sedan tidigare. De vet vi ju är intresserade så det är ju en startpunkt men samtidigt. Och så kan man titta på Kina till exempel. Där har vi också en kundbas med Q+. Och de tar vi en efter en och drar in i det nya också. Så det är en startpunkt kan man säga för oss. Men det långsiktiga målet här det är ju att växa tillsammans med facility managementbolagen. Och då blir det ju mycket hur de jobbar mot sina kunder. Och det är den processen vi måste stötta dem med. Så att det är ju både direktförsäljning för oss som vi jobbar med nu. Men det kommer vara mer och mer att vi arbetar genom partners och stöttar dem i deras erbjudande egentligen mot kunderna. Så det, där kommer säkert vi lära oss också i den processen. Det är jag övertygad om. Du beskriver som att du har helt gjort om bolaget, du har bytt affärsidé bara så där. Men jag skulle vilja backa lite grann. Alltså att det är, ni som har sett aktieutvecklingen kanske inte jublar direkt, men det har inte gått så jättebra på börsen.
Så det talar sitt språk så att säga. Men vad var det som inte funkade med affärsidén? Varför bestämde ni er för att dissa den? Som jag nämnde tidigare så har ju bolaget jobbat med vinstdelning. Och nu istället licensavtal. Men varför, vad var problemet med vinstdelning? Vinstdelning funkar så att och så som Hennesize arbetade med sina kunder var att man gick till kunden och så sa man, får vi lov att installera vårt system Q+ och C? Och så sa de oftast ja, och så gjorde vi det, och det kostade ju Hennesize pengar. Och sen i nästa steg så hade man en diskussion om, nu ser vi här att ert system kör ineffektivt. Vi lovar er att vi kan spara så här många procent genom att effektivisera ett tryckluftsystem. Men hela den processen tog flera år. Det kostade oss pengar hela tiden och det gav inga inkomster alls. Så det var ju tufft för bolaget, minst sagt, och ha den situationen. Så det har jag vänt helt. Vi har inga sådana projekt där vi liksom kastar ut pengar och inte förväntar oss tillbaka. Utan varje order, varje kund som vi tar nu, så har vi en god marginal och vi har ett genomtänkt från början. Och vi får ofta förbetalt också. Mm. Så det är helt annorlunda mot hur vi har arbetat tidigare. Okej, så lite tryggare intäktsflöde kan man säga då. Ja. Men det kommer också påverka möjligheter att sälja. Hur man ser det från kundperspektiv så att säga. Hur påverkar det här köpviljan, alltså, eller att gå in i licens? Det är precis för, som jag upplever det, är det precis tvärtom. Därför att just eftersom vi har leaks nu, och det hade ju inte bolaget tidigare, så ger det oss möjlighet att gå till kunden och visa på konkreta besparingar direkt. Och då är diskussionen en helt annan. Då kan vi säga att ja, men Q+, den kostar bara en liten bråkdel av de besparingarna som ni gör. Mm, så det är lättare att räkna på affären. Precis, för dem och då får man en helt annan situation med kunden. Mm. Mm. Om vi ska snacka intäkter då. Hur ser ni på utvecklingen av vad ni kan ta betalt? Nu sitter ni kanske inte i ett läge där ni är superkax utan helst vill dra in, föreställer jag mig. Kommer ni kunna höja era priser över tid som ni ser? Är det en uttalad ambition? Absolut. Hur mycket och när? Ja, det var som jag nämnde. Om vi tar Hankook igen som ett konkret exempel. Där var återbetalningstiden 40 dagar. Om vi säger att 6 månader är fortfarande fantastiskt bra för den här typen av investeringar, så är det ju mycket stora möjligheter att höja priserna. Så att det går absolut. Men det viktigaste nu för oss är att visa att modellen funkar och att vi kan växa som bolag. Mm. Så att det kommer att bli en stegvis ökning. Det är inte så att vi kan höja priserna jättemycket imorgon, utan det får bli en hur vi känner att det utvecklar sig så att säga. Okay. Mm. Du pratade också om minskade kostnader med halverade kostnader. Mm. Vad är det som ni har sparat på? Det är massor av saker. Vi är betydligt färre personer i bolaget idag till exempel. Och varje person har en väldigt, väldigt uttalad roll. Och organisationen är väldigt väl fungerande, om jag uttrycker mig på det sättet. Och vi har minskat antalet kontor. Och vi har egentligen plockat bort allting onödigt som kostar pengar. Och försökt helt enkelt få en... Mentaliteten i bolaget är helt annorlunda. Och det är väldigt mycket tanke på just... Alltså att tänka på vad kostnaderna går till och varför och så vidare. Och så tar vi bort allting som inte behövs. Och hur ser ut på finansieringssidan? Har det hänt någonting där på sistone? Vad gäller lån och sådana saker? Absolut. Thomas, du kanske vill säga någonting? Ja, det har varit en process som är ganska ny. Att vi gått ut med informationen som jag nämnde om med att göra en ny emission och i det ligger också att vi ställer om en del kostsamma projektlån. Det är också en ryggsäck kan vi säga sedan det tidigare som varit kopplade till vinstdelningsprojekt. Så att vi har redan betalt av något projektlån och vi avser att konvertera. Och det ligger i företrädesemissionen, konvertering av projektlån. Så vi kommer ha en bra balansräkning i november.
Okej. Ja. Det låter bra. Sista fråga, bara jättekort. Du började med att inleda om de stora frågorna, Parisavtalet och klimatkrisen och så vidare. Ser ni några regulatoriska förändringar, några nya regler eller lagar eller någonting som kommer att ge er medvind, så att säga, som kommer att sätta press på bolagen att göra de här effektiviseringarna som ni ser framför er, eller som ni erbjuder dem? Ja, det är ju hela tiden en rörelse åt det hållet, och det kan vi ju dra nytta av. Sen är det ju fortfarande ganska svagt, tycker jag, från myndigheter och sådär. Det kunde vara mycket, mycket större press på industrin än vad det är, tycker jag. För det här är så enkelt att göra någonting åt. Alla borde kontrollera sina tryckluftsystem. Det finns ingen anledning till varför man skulle göra det. Men du ser ingen milstolpe som vi ska hålla koll på nu? Inte just nu, men låt oss hoppas att det kommer en sån. Det får vi hoppas för världen och för Energize. Stort tack. Tack så hemskt mycket. Tack. Tack. Tack så mycket. Tack.